Ba-ba-ba-ba-ba-ba! Dobrze, już... Treja? Tak, real! Lowny, lowci. Ville, vi behöver lite längre in på kartan, vi får glida ett tag, ser jag. Vi hoppar samtidigt också, eller? Och... Tre! Och jag glider lite med min drake. Jag stannar, ja! Min gubbe ser inte trevlig ut, han visar en del som jag inte vill se. Jag vill inte säga om... Jag vill inte säga vad min gubbe gör i luften. Åh, min gubbe kvarkar i luften, ser jag. Ska väl jag landa tornet, eller? Landar vi understa kyrkan, jag landar vi översta. Vi är helt ensamma, Ylla. Åh, min drake spattar så klart. Okej. Mitt fan. Jag tar den här stationen här precis bredvid bowlers. Med bowlers. I mitt blå sträckar finns det bowlers. Lilla. Så vi vet, så vi kan lika hamstyr. Jag med kit och når. Och shotgun också. Jag landade i närheten av dig så. Och jag fick den här pilbågen! Jag har bara en av varje så. Du kan få shotgun och jag kör med min pilbåge då. Är det nu? Jag skiter om det. Va? Jag tog lite skada när jag hoppade ner från ett berg. Va? Du kan få shotgun av mig. För min pilbåge funkar som shotgun för mig. Gå och tumma på shotgun-skott. Fuskis! Kom hit! Nej, här får du den. Har du mycket shotgun-skott? Nej, jag också, ni är. Shrooms måste det redan ha gjort, för det är en challenge. Jag har en löpning på pistolen så jag kan köra trickshots med, Villa. Flintlockpistolen så jag kan göra trickshots. Fusk. Så jag kan hoppa från hur höga höjder som helst nu med den här flintlock-grejen. Jag behöver de där till mina challenges, mushrooms. Spara dem till... Jag har det, ja. Då måste du göra inte. Till jag ska upp till mina bålar så här. Ska bara ta lite trä här för min matte börjar sina. Där fick jag mer shotgun-skott, ja. Det behövde jag. Hur många har du? Jag har 13. Det är inte så stor skillnad. Den som var en skottare, så du ska egentligen tekniskt ta fler, för du har större mag i din. Du har ett apoler där uppe, så vi kan gitta hur snabbt som helst i cirkeln. Jag får bygga den sista vägen av min pelare, för där ramlar jag ner på den. Åh, jag till och med... Jag är en legendary, det tyckte jag.
Legendär och en grå och en grön har jag. Där, vi behöver pusha lite. Vi behöver gå en liten del. Och här uppe finns spawners. Vi behöver rulla lite bit. Över mot det blå sträcket. Vi håller inte fast i varandra, då kan man förstöra. Vill jag ställa in de här? Ställa in de här matcherna nu, i arena. Kör du? Ställa in de här matcherna vi kör med i arena. Det brukar inte många lägga upp, så det kan nog bli populärt. Jag behöver också ha mycket poäng för att bli berömd för det, i alla fall. Alla fall var ju division typ 4 för att vara känd. På något. Det borde inte finnas det. Ja. Nu ska vi till något bra ställe som inte många är på. Eller vill vi, eller satsar vi på kill? Satsar vi på kills eller komma långt mot slutet? När det är under 25 pers, då kan vi bara ta risker, för då får man ha poäng då. Så minst. Eller typ vinna, men typ inga kills. Det gör ju att man får mycket mer poäng när man vinner. Jag låter det här pirathuset lilla. Jag fick en stackkarta av det. Jag fick en stackkarta. Då kan vi få legendary till båda vapen. SMG eller shotgun eller vad det är i dem. Jag har 21 shotgunskott, tänker jag. Åh, ja. Ville, vad ska jag välja? Jag tar en hunting deluxe. Har du plats för medkit där? Jag har bytt ut mot en handgripe. Sen har jag en skattkarta också som jag vill ha behålla. Vi tar väl några hamsterbålar så letar efter skatten typ. Med kittet där. Jag kan leda oss. Vi kan väl gå lite. Det gör väl inget. Ville! Jag är död! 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 Framme! Framme! Fan. Framåt! Där! Över berget! Vi var 4 pers från att få typ 5 poäng. Nej, det är teamplatsen, det är players. Det där snipermodet är bortåt helvete. Ja, det är trios istället. Jag tänkte vi kanske skulle köra creative eller något sånt liknande. Om det skulle vi kunna göra. Vad du ville? Ugh.
playground då. Eller jag menar simran. Vilken ska vi... Playground. Kreativ. Okej, då kan vi latcha runt lite där då. Hallå? Jag råkar stänga ner någon flik som jag verkar behövt här, Ville. Ja. Det vågar vi nog inte på. Bör man i alla fall vara trea. Jag började skarta ett game för voice att det skulle funka. Jag vet inte. Jag var starta gamet på den här ön verkar. Jag behöver jag för voice att det ska funka. Då är det nog bättre att vi kör typ Team Rumble eller något sånt. Det funkar. Då kör vi det istället. Gilla. Då livar jag. Gilla? Jag tror att du brukar brytas när man livar kreativ. Att man inte kan prata med varandra längre. Min FPS går vibe. Well, yes.